Ja, Bo Jovebrink känner ni igen förstås. Han är den snabbaste transportören i landet. Du var den snabbaste transportören i Europa ett tag. Ja, det, 94 blev vi Europamästare. Ja. Och nu är det så att du har två jobb idag för dina sponsorer. Du har varit i Jönköping också. Ja, jag har varit Volvo har en F16-turné där, så jag var där idag. Och sen kunde jag komma iväg därifrån i tid, så jag kunde få göra en liten burnis här idag. Thank you.